Tjena tjena allihopa, jag är från Awesome Gaming här och jag är lite sur för förra gången jag gjorde en video så gick det åt helvete. Alltså inte den som jag laddade upp men den, mitt försök till att göra en video. Så förhoppningsvis så kommer det gå bättre den här gången. Nu får jag kanske lite tid att prata om min statistik. Som ni ser så står det att jag spelar 35 timmar som sniper. Det är faktiskt inte sant. Jag har faktiskt spelat betydligt mer. Men jag resettade min statistik för att jag hade gått in på sån här massa döda folk, jättemycket server. Och det är inget kul att ha fake statistik liksom. Så egentligen har jag säkert spelat typ 70 timmar. Vilket kanske inte så mycket att skryta om igen. Det verkar som att jag i alla fall hamnar i ett bra lag nu. Så. Jaha, okej. Okay. Medic. Knappa så att jag tänker gå medic för de här. Mission begins in 60 seconds. Så där. Bra grammatik. Everything's awesome. Alla kommer bara, du går medic själv då om du vill ha en medic. Okej, okay, ingen annan speedy. Åh, yes, medic! Det här, jag har faktiskt ett medic set idag så. De här handskarna är ju som en... Nej, säg inte att han har quick fix. Ja, men jag är bäst i laget så hejla mig. Mission begins in 10 seconds. Nej, säg inte att man gillar någon super. Är det det man får? Är det vad man får? Okej, backstab, men ändå. Jävla medic, alltså. Hur tror du att du är? Vad sur jag blir. Okej, nu han har Evercharge ändå. Okej, det finns en spy runt omkring här. Snurra runt. 360, push! Oh no, what are you doing, Pyro? You can't just flank me. Sniper, vi kör sniper. Sniper går alltid så himla bra när man knappt får en framerate. Vi måste ta Luffy-hatten. Luffy-hatten. Om ni förstår den referensen så är ni coola. Thanks for standing still, wanker. Kaisuku. Nej, ni förstår nog inte den referensen så jag ska nog inte hålla på och prata om det. För jag tror nog inte någon förstår. Det är One Piece. One Piece! Oh, headshot! Yes! Okej, det var 100% skills. Okej. Eftersom att vi har en helt okej sniper. En helt okej spice-mål på någonting. Så för första gången i mitt liv så tänker jag använda Razorback. Som egentligen är helt och hållet värdelös. But you know what you're gonna do. Man får göra det som göras behövs. Varför ingen som capture? Okej. Okay. I understand the situation and I'm gonna fix it. Sniper snälla. Headshot igen. Nej, varför byt? Nej, varför? Åh, nej. Varför hamnade jag Razorback? Razorback, you have failed me. Åh, nej. Jag fick ett headshot och allting. Åh. Så shit. Åh, nej. Åh, ja, det är lugnt, det är lugnt. I all ärlighet så är det inte lugnt. Jag är helt förbannad. Åh. Man krits. Oh nej, what are you doing, dude? Varför håller han på att campa där? Bara för att döda mig, liksom. Okej, men... Åh nej, alltså jag kan inte rage inför folket. De kommer ju tro att jag är helt psykopatiskt galen.
Sniper, what do you think you're doing? Ha! Det känns inte som att vårt lag riktigt samarbetar. Vad är gnällig? Det går inte så. Hur kan jag vara först? Hur kan jag vara tvåa? Det här är ju... nej. Där fick du. Inte så kaxig nu, va? Headshot, ja. Jag har fått några headshots själv, så två stycken. Inte så mycket, men whatever. Nu ligger jag först. Hur in i helvete kan jag ligga först? Vårt lag är väldigt dåligt tydligen. Headshot. Varför? Nej. Okej. Jäklar, jag är ju ganska bra ifrån mig som sniper. Det är roligt. Några headshots har jag fått, så coolt. Hoppas ni är imponerade. Nej, men grejen är att jag kör ju knappt som sniper längre. Sniper, why are you so sick? Mission ends in 30 seconds. Nej, jag är rädd för spine. Mission ends in 30 seconds. Nej, det där var ingen. Hur kunde jag hamna först? Kom ihåg att prenumerera så här, och så ses vi sen.